Jag är dum. Ja, kolla du, kolla. Ja, jag kollar. Kom hit, jag kollar. Akta! Min bombonklad! Min bomb! Vad är du? Klippa detta. Så recording. Klatcha. Trust. Min bombonklad! Jag kommer dö. Bracken. Åh jävlar. Fuck, walkie-talkie. Jag måste tillbaks. Kurwa, dodam. Tillbaks nu. Ja, kom igen. Nej! Cala a boca, Madão. Jag ser. Vad ska vi gå med denna? Vad ska man göra? Det här blir så bra. Spring! Han har varje mål på sig. Han har allting på sig. Jag vill sno din shotgun, blödklatt. Du med, fucking gå härifrån. Min bomberklatt, varför är ni två stycken? Min bomberklatt är pussy got me. And how 60 girls she wanna give me. And when the fuck pussy turn red. Gymnastic. Now the pussy dead. Hey yo, grab, take this from me. Take this man. Yeah, bomberklatt, take this man. Min bomberklatt! Turen. Actually stupid. Actually stupid. Vem? Åh kurwa, jesteś invisible. Nemo. Hoppa på bookcase. Fuck, nutcracker. Mike. Fuck off, for real, fuck off. Jag dog. Det är riktigt. But I kept it moving, snakes on me, how to get to a